Vi är vid Knutsberg. Knutsberg som ju är känt i annalerna från omkring 1645. Det lär vara så att den byggnad vi nu ser framför oss här, Knutsbergs bergmästarboställe, uppfördes just det året, 1645, utav bergsfogden Knut Larsson. Och det berättas i skriften Örebro läns förvaltning och bebyggelse, del 3, som utgavs utav bland andra Eckerbom Valdén år 1949. Ja, det var alltså bergsfogden Knut Larsson som började här på Knutsberg. Byggnaden här, den har genomgått genomgripande reparationer vid ett antal tillfällen. Den har moderniserats 1928, 1946 och 1953. En vacker byggnad som nu står här under höga trädskronor. Och det blåser idag ganska så kraftigt. Det väder vi har haft den här midsommarhelgen har inte varit det allra bästa. Men det har varit trots allt så pass drägligt så att många har kunnat vistas utomhus. Ja, vi ska väl återkomma lite senare till Knutsberg och resonemang om midsommarfirande på den här platsen. Ytterligare lite historik. Knutsberg, uppkallat efter anläggaren, bergmästaren Knut Larsson, lät 1641 inköpa den här marken som vi nu står på. Det var delar som tillhörde Hagby och det var delar utav marken som tillhörde Pershyttan. Efter den Knut Larssons död 1675 så innehades gården utav arvingarna tills den år 1682 inköptes utav Larssons svärson som var kronofogde och hette Carl Giljusson. Och han innehade den här gården till 1689. Därefter var det häradshövdingen Johan Gyllenadler ifrån 1690 till 1712. Det året 1712 så var det en bergsfogde som hette Johan Broström som inköpte gården. Och den inlöstes, säger man i skriften som vi nämnde om tidigare, år 1719 under skattemanna börd och rättighet för 110 daler silvermynt. Någon gång omkring 1725 så såldes egendomen till bergmästare Peter Jakob Kristenin. Därefter så har Knutsberg alltid bebots utav bergmästare. Efter dennes död 1739 så avyttrades den här gården då till hans arvingar. Och från 1741 så vet vi att gården ägdes utav Anders Thunberg Olofsson. Ja, vi ska fullfölja raden utav ägare. Emellan åren 1759 till 68 så var det en Carl Bolik. Därefter fram till 1791 Erik Bergensköld. Sen kom Samuel Troilius 1791 till 1841. Och ytterligare en Troilius 1841 till 61, och det årtalet är man inte helt säker på. Från 63 till 74 Christian Bartelsson, Carl Frans Westberg fram till 1895, och så är vi då inne på
1900-talets första ägare Theodor Troid Olsson 1895-1902. Och så kom 1902-28 Carl Oskar Norelius som efterträddes utav Hans Krepelin, och han fanns här till 1946. Och från 46 så var det bergmästaren Georgi Bergvall som fanns på den här platsen. Vi Knutsberg för att titta lite grann på just gården naturligtvis och på omgivningarna. Vandra runt lite grann i trädgården här. Kanske hitta en och annan att intervjua om hur det är på Knutsberg nu. Och det torde väl kunna bli en sysselsättning som sagt för oss under en timme framåt. Här har vi någon som kommer på midsommarvandring. Jag undrar jag om det inte är Märta Edvardsson till och med. Hej. Hej. Välkommen till Knutsberg, får vi säga det? Ja. Ja. Vacker blomma. Persiska syrener. Har du hittat den i... I trädgården. I trädgården i Bersån, ja. Ja. Vad trevligt att träffa dig här just vid Knutsberg. Hur länge sedan var du bodde här? 1928 flyttade vi härifrån. Ja, då ska vi väl... Eftersom vi nu har tagit lite grann om Knutsbergs historia så får vi väl berätta din bakgrund i sammanhanget. Du är barnfödd här uppe. Nej. Det är du inte. Jag är född i Stockholm. Ja. Men kom hit 1905. Ja. Och då var din far bergmästare här. Ja. Och han hette... Carl Oskar Norelius. Carl Oskar Norelius har vi ju nämnt om alldeles nyss här, ja. 1902 till 1928 säger skriften att ja, han var här. Ja, det är rätt. Det kan väl aldrig vara den här ståtliga mannen? Jo, det är det. Har han uniform på så här? Det fanns en bergmästaruniform. Jaha. Har du någon aning om hur... gammal en sån tradition är, eller sede, det är något som har funnits i många år. Det tror jag. Ja. Jaha, Märta. Du har många minnen från Knutsberg naturligtvis. Ja då, det har jag. Om du nu skulle börja med att ta det allra roligaste minnet du har, vad skulle det kunna vara? Det är så många så jag vet inte var jag ska... Ta ett utav dem. Vi har ju pratat lite grann med dig tidigare här och då nämnde du om en hel del episoder som det här huset skulle kunna vittna om. Ska vi ta det där med äggkläckningsmaskinen till börja dagen med? Det passar väl bra så här i midsommartid. Varje vår så togs det in 2 stycken äggkläckningsmaskiner. Ja. På 200 ägg. Ja. Och de där värmdes upp genom fotogenlampor. De tog man in i... I matsalen. I matsalen. Ja. Och äggarna måste märkas på den ena sidan därför att hönorna de krafsar ju och vänder sina ägg. Och det måste vi göra manuellt. Ja. Morgon och kväll. Det var väldigt noga. Då hade man någon märkning då på äggen. Ett kors hade man på ena sidan. Och efter en tid sen... så måste det ju undersökas om det var rötägg bland de där äggen. Och då hade man en ställning som man satte ägget i och så en skarp lampa som man lyste igenom. Och de där rötäggen de slängdes ju och de andra de fick ju ligga där i värmen. Och så småningom så blev det små kycklingar. Ja. Och när de där hade torkat, då var de ju tvungna att flyttas ut till en fostermor som också värmdes med fotogenlampa. Och där fick vi ett fasligt arbete för de måste ju läras att äta. Eftersom de inte hade någon mamma som lärde dem så fick vi doppa deras näbbar i maten. Och så småningom så kom de själva åt. Ja. Och det var ju väldigt roligt. Och det var faktiskt folkvandring från stan hit för att titta på det där. Det kan jag tänka mig. Mm.
Ja, då är vi inne på lite grann utav det som tillhörde vardagslivet här uppe. Det var en gård som var i full drift med anställda och med allt som tillhör ett lantbruk. Lantbruk, ja. Ska du berätta kanske för oss, Märta, bara som allra hastigast innan vi vandrar runt här, om vilka funktioner som fanns här då? Det fanns väl lagård någonstans på baksidan? Det fanns lagård med massor av kor. Har du något minne av hur många det var? Mellan 30 och 40. Ja, som vandrade ner på gärdena här, ner mot... Ja, ner mot bäcken. Sydsluttningen, ja. Mot bäcken, ja. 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 Och det fanns en särskild lagårdskarl som skötte den där lagården. Och nu använder jag ett fult ord, statare. Jag vet inte vad jag ska kalla dem. Arbetarfruarna skötte mjölkningen. Ja. Och så fanns det ett stall med 7 hästar. Mm. Så fanns det hönshus, grisar. Ja. Ja. Och får. Och de här byggnaderna, de låg på baksidan som vi sitter. Ja. Mot öster alltså. Ja, just det. Ja. Ja, vi ska vandra dit. Det fanns säkert några byggnader till där borta. De kan vi återkomma till. Var bodde de här som jobbar på gården? De bodde i flygelbyggnaden. 4 familjer. Ja, och det är den vi har vid sidan av oss. Ja, just det. Där borta. Och så fanns det en särskilt anställd trädgårdsmästare. Jaha. Därför att trädgården var anlagd som handelsträdgård. Ja. Så han stod på torget varje onsdag och lördag på somrarna och sålde sina produkter. Ja. Det var på den här sidan då? Ja. Ja, även på södersluttningen. Jaha. Där var det fullständigt köksträdgård med sparrisland och... Ja. Jordgubbsland och grönsaksland. Och... Det var, förutom den trädgårdsmästare, så fanns det väl folk som jobbade just med handelsträdgården. Hans också. Hans dotter hjälpte till i alla år och de bodde i Fibertorp. Ja. Så han hade lång väg att traska varje dag. Ja. Vi har väl några bilder ifrån hur det såg ut här. Kanske ungefär vid den tiden när du bodde här. Den där bilden, vad ska vi tro att den är ifrån för årtal ungefär? Står det någonting på den? Har vi någon poststämpel? Det är i varje fall... 1914-15 skulle jag tro. Ja. Och det är ju likt. Ja. Stentrappen här borta, den ser ut att vara den exakt finns kvar. Densamma. Och det här vackra trädet, det har vi ju där borta, det krokiga trädet där. Det här rakt fram, ja. Ja, som lutar sig majestätiskt. Det brakade på en gång som pappa slutade här. Jaha, ja. Det var en markering av att börja en ny period. En ny epok, ja, just det. Den här bilden? Det är en söndagsfärd till kyrkan i Nora. Jaha, då åkte man häst. Läde. Ja, parhästar. Ja. Var det brukligt att man gick i kyrkan eller åkte till kyrkan varje söndag? Ja. Ja, vad är det här för vackert? Det är ett så kallat ekotempel. Var stod det någonstans, Märta? Det stod på vägen till vänster om häcken här borta. I den där riktningen, vid stora entrévägen in här mot. Ja. Lusthus ser det ut som, ja. Och det var det kanske också. Där satt vi och drack kaffe. Ja. Ganska ofta. Ja. Så här vid midsommartid så vistas man väl ute i trädgården mycket? Då hade vi midsommarstång. Var stod den någonstans? Den stod här, bakom. Alldeles precis bakom oss. Ja, just. Så. Jaha, person här då. Den har funnits också. Den fanns. Och var vår sommarmatsal. Jaha. Då bar tjänsteflickorna maten ut hit. Genom hela huset och tvärs här. Ja. Hur många var ni i familjen, Märta? Du får berätta om mor och far och syskon. Det var min syskon. Pappa och mamma. Och en fostersyster.
som togs en flicka därför att de tyckte jag var lite ensam. Ja. Så tog de hand om en flicka. Och så hade vi två jungfrur och en hushållsfröken. Ja. Därför att min mor var klen alltid, så hon var inte så aktiv. Mm. Jaha. Vi har många fina bilder här, må du tro. Vi ska titta på den där. Det är baksidan av huset och tennisplan. Min pappa var väldigt intresserad av att spela tennis. Jag undrar om vi inte har en bild lite mera så där. Jo. Aktionsbild. Här spelas det tennis. Med markerade vita träribbor. Ja, och det var en riktig gräsplan det här. Det var en riktig gräsplan. Ja, den höll trädgårdsmästaren då i trim. Ja, just. Den var spelbar. Ja. Ja, vi ska vandra bort till tennisplanen om en stund. Ja, Märta, vintertid. Då åktes det skidor för glatta livet. Ja, det gör man här. Ja. Är du med på den bilden? Ja. Du är längst ut till höger i bild, ja. Ja. Och det är bakom huset på, ner på väg och sätta fart ut för backarna ner mot bäcken. Ut för Sparrislandet. Ja. Jaha, det var Sparrisland på sommaren där. Det var det. Ja, det ser ju skojigt ut. Men det var rejäla skidor. Skidor var, de var dubbelt så långa som vi själva. Ja. De var över 2 meter då. Ja. Men hur gjorde ni? När ni kom ner då? Tog ni skidorna på ryggen och gick upp? Eller släpade ni upp skidorna? Nej, vi åkte upp. Ni åkte upp också? Ja. Ja. Det var sådana här med heller och... Bara en rem, ja. Ja. Ren hud att stå på. Ja. Gav ni er ut på några längre skidfärder i omgivningarna här? Nej, det gjorde vi aldrig. Nej. Andra vinterbegivenheter... Fjällbacksåkning. Jaha. Var, vart hän då? Var det här ute förbi kanske? Förbi gransnåret där nere. Ja, just det. Det var alltså ute på den stora vägen? Ja. Ja. Ner emot det var ingen bäcken. Stor väg då. Nej. Det var... Utan det var bara en det promenadväg. Var lagom... Jaha. Ja. När blev den större väg? Så att säga? Det är nu för ett par år sedan. Det är inte länge sedan. Nej. Och så hade vi en damm uppe i skogen som vi kallar för kattflyt, där vi åkte skridskor. Det var det uppe i den här skogen? Nej, det var i Hagbyskogen. Så, alltså här emellan och ner mot Åsbo? Nej. Nej. Den var... Upp mot Hagby? Just. Ja. Åsbosjön då? Där fick vi aldrig vara. Nej, det kanske var... Därför att det var en drunkningsolycka där. Jaha. En skollärare i Gyttorp. Som hette Norén. Jaha. Som drunknade i åminnet. Ja. Och sen förbjuds det. Ja. Det fick inte vara det. Där ser man. Ja. Vi har några skrifter framför oss här. Vi ska titta lite grann i den här boken. Som heter Lindesberg och Nora genom tiderna. Här har vi en vacker tavla, Märta. Men där har du väl... sett förmodar jag. I på museet. Det finns nu på museet i Örebro. Och den är, sägs det här, från 1700... Ja, den berättar att från 1720-talet och fram till 1900 så var gården Knutsberg utanför Nora ständigt boställe för bergmästare. Och de stod ju så att säga i spetsen för bergsbruket i Nora och Lindebergslaget. Och den här oljemålningen, vem har gjort den? Ja, det står där att den är gjord av professor Edvard Berg. Har den här funnits här ute på gården, vet du det? Nej, aldrig som tavla. Nej. Ett fotografi, rätt stort, har funnits. Ja. Det har jag. Ja. Där ser vi lönnen. Där den har här, vi lönnen som börjar igen, att kröka sig. Ja, just det. Och det, den fanns med alltså redan 1860, det krokiga vackra trädet. Ja. Ja. Ja, det finns många spännande saker om Knutsberg. Du vet väl om, Märta, att Carl von Linné lär ha bott här på en av sina resor. Ja. Någon gång i, inte i mitten utan i början på 1700-talet. Och då lär det ha varit så att han uttryckte att Nora var en svart och sotig stad efter branden.
Men sen kom han tillbaks på sin andra resa bara 11 år senare, och då var det en blomstrande pärla. Då var det väl Bergslagens pärla, som vi kallar den för, som han nämnde då redan i början på 1700-talet. Jaha, Märta, ska vi ta en promenad och titta på omgivningarna? Ja. Ja, då har vi vänt blickarna emot det vackra huset här. Det var ganska mycket så kallad snickarglädje, Märta. Ja. På kåken, men det är ju fint. Visst är det vackert. Vad har det varit utsirat så här så länge du kommer ihåg? Ja, det har det. Ja. Ska du berätta för oss vad som fanns innanför den här trevliga fasaden? Till höger var det 2 rum som användes till kontorslokaler. Det var bergmästarämbetet. Ja, just. Ja. Och sen var det en jättestor matsal som gick nästan över hela huset. En salong och 3 sovrum. Jungfrukammare och kök. Ja. Var på nedre botten. På övre botten fanns det på olika sidor 3 stycken små gästrum. Ja. Men det fanns ingen elektrisk belysning, utan jag är uppvuxen vid fotogen och karbidlampor. Ingen vattenledning, utan det kördes dagligen en stor tunna vatten upp till köket. Ja. Ja. Det var alltså en stor byggnad det här med många rum. Och jag förmodar att fotogenlampan och karbidlampan gav anledning till att berätta en och annan spökhistoria i skumrasket. Ska vi ta då en liten promenad och vandra runt upp emot området där de andra byggnaderna fanns? Ja. Ja, då vandrar vi längs den norra gaveln på huset. Vad fanns här innanför? De 2 första fönstren, det var salongsfönster. Ja. Och sen var det sängkammarfönster, 3 stycken. Ja. Var det en stor sängkammare innanför? Nej, här? Det var 2. 2 sängkammare. Ja. Ja. Här borta, där förefaller det att vara tennisplanen. Stämmer det? Ja, det stämmer. Och den vi hade en sån här auktionsbild ifrån. Ja. Där har vi den. Ja, det är min pappa och mamma som spelar tennis. Ja. Bland andra. Ja. Ja, då har vi kommit fram till den östra delen av huset. Här har jag en bild som visar på inte riktigt samma fasad, men rätt likt är det ju. Det här vackra fönstret finns ju där. Takformen är den samma som tidigare, men det skiljer lite grann. Ja, det fanns en veranda övervuxen med rosenbönor. Ja, det är den vi ser här, ja. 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 Hur såg det ut på resten av den här delen av huset? Är det sig lik? Nej, det fanns en köksfarstu längst bort. Jaha, och den är borttagen nu tydligen. Ja, den är borta. Ja. Och den här bilden, där förefaller det som att här var trädgården ganska högt uppvuxen. Ja, det var den. Där vi nyss har passerat. Ja. Och där är nu gräs mest och en del land finns kvar. På den här sidan då, ännu längre österut, den närmaste byggnaden här. Det var brygghuset och bagarstugan. Ja. Och där var det febril verksamhet, förstår jag. Ja. Varje dag, eller var det i perioder som man... Nej, det var höst och vår. Ja. Som det gjorde storbak och storvik. Ja. Här har vi någon slags aktivitet. Ja, det var så vackert väder så de flyttade ut hela bykaret. Men det är framför brygghuset det här, väl? Nej, det är inte. Det är längre här. Jaha. Framåt. Ja.
Men där ser man i alla fall lite av aktiviteterna som man hade. När man bakade, då var det inte några små bak man gjorde förmodligen. Nej, det var stora mjölkflaskor fulla med skorpor och hårt bröd som hängde på, vad heter det, pinnar. Nej, stänger i taket. Det hade man där inne i. Ja. Jag tror jag har sett i vänstra delen finns det allt kvar sådana stänger. Ja. Hur länge skulle ett storbak räcka då? Och jag tror att det räckte ifrån våren och fram till hösten. Jaha. Ja. Ja, det vore något att satsa på idag med, tycker jag. Ja. Ja, ytterligare byggnader som vi nu har kvar. Den röda byggnaden där borta. Det var ett stall som pappa byggde upp 1950. Jaha. Var det det enda stallet ni hade? Nej, det var ett fallfärdigt förut. Jaha, och det låg? Det låg på samma plats. Ja. Det revs och så byggdes det nytt. Hade vi några ytterligare byggnader uppe i den där riktningen? Där hade vi hönshus. Ja. Uppe alldeles under berget där. Precis uppe i skogskanten. Ja, det var dit de fick flytta sen de hade fötts i matsalen. Nej, de fick först flytta till några kycklingburar som fanns här nere. Ja. Så att vi kunde ha översyn när de var små. Ja, just det. Jaha. Det var en lång länga här. Den har stått så någonting. Just så. Rakt. Ja, vinkel mot stora byggnader. Ja. Och där fanns det högst upp två mjölkkamrar. Ja. En visthusbod, eller matbod som det kallades. Ja. En stor vedbod. Och två stycken utedass. Ja. Den här mjölk. Boden, man kom hit och hämtade sina flaskor med... Många kom ifrån Pershyttan och här i trakten och hämtade. Men det gick ju även skjutsar till stan med mjölk till kunder. Och då körde man runt och... Då körde man runt. Och så fick man komma till hästvagnen då och hämta sin mjölkflaska. Nej, alltså... kusken sprang med flaskorna. Det gjorde han. Var det den här? Ja. Och en av dem. Vet du vad den kusken hette? Jag vet bara att han hette Fritz. Ja. Och mer kommer jag inte ihåg. Och hästen hade ursprungligen varit spårvagnshäst från Stockholm. Kom från Stockholm. Som min pappa köpte. Ja, den hårda han trafiken. Han hette Brunte. Ja. Hade vandrat efter spårvagn och så kom till Nora och köra mjölkkuts. Det var ju en bra utveckling för en häst. Ganska ilsken. Jaha. Han tog mig en gång i mössan och lyfte mig högt upp i väder och så släppte han. Här står det Norberg uppe i övre delen på bilden. Det är alltså utanför fotograf Norberg. Fotograf Norberg, ja. Ja. Jaha, Märta. Har du några minnen från det här brygghuset? Ja. Du berättade någonting förut om turkcigaretterna och det där. Vad var det egentligen med det? Alla tomflaskor samlades där upp på vind. Min pappa hade alltid någonting som heter Amykos i stora flaskor. Som han gurglade sig med. Och det där blev ju förfärligt mycket flaskor till slut. Och en gång fick vi för oss att vi skulle prova hur det var att röka. Så vi tog några turkcigaretter utav en utav kamraternas pappa. Och rökte för fullt. Men för att det inte skulle kännas att vi rökte så blåste vi ner röken i de där flaskorna. Ja. Men det gjorde vi nog aldrig om, för vi höll faktiskt på att storkna allihop. Sen tog vi med oss lite flaskor ner och fick för oss att vi skulle spela bowling. Jaha. Och pangade de där flaskorna med stora stenar. Och när det där upptäcktes då fick vi så mycket banner. Och blev ålagda att plocka bort varenda skärva efter oss. Ja, så kunde det vara. Ja. Ska vi gå om hörnet på brygghuset och bort emot de andra byggnaderna?
Vacker gavel. Vad är det för byggnad? Det var vårt sädesmagasin. Ja. Där det var stora bingar där säden hälldes. Ja. När den var mogen och färdig. Ja, sädesmagasin har det varit. Hur fick man upp de tunga varorna på överdel av den här byggnaden? De stackarna konkade och bar. Aha. I sitt anletes svett. Det var inget annat att göra? Nej. Hur var det? Har det funnits någonting emellan det här magasinet och nästa röda byggnad som vi ser där borta? En stor lagård. Det var här lagården? Ja. Ja. Nära till betesmarken ner emot bäcken. Ja. Rakt söderut. Ja. Så. Ja. Och byggnaden där borta, är det en loge? Det är logen det. Ja. Hur var det på vänster sida om vägen nu som vi tittar? Fanns det några byggnader? Det fanns bara en stallet och en källare. Ja. Och här? Ingenting. Ingenting. Hä? Men bakom oss så fanns bakom oss byggnad. Fanns det en lång rörlänga som bestod av vagnsskjul. Ja. Och ett. Vad ska jag säga? En plats för två oxar. Jaha. Oxarna, de jobbade i lantbruket? Ja, det gjorde de. Ja, dragare. Ja. Jag har en bild här, Märta. Är det vägen som vi står på nu? Ja, den fortsätter ju neråt Älvstorp. Ja. Och där fanns det en smedja. Ja. Som användes på den tiden vi bodde här. Ja, den finns nog ruinen kvar. Där borta, ett par hundra meter ifrån oss. Vägen, den här som vi står på nu, var kom den fram någonstans? Den kom fram vid Älvstorp. Det var nästa korsväg då. Där kom då Karlskogavägen och knöt an till den här. Ja. Och vägen över Hittorp mot Örebro. Ja. Ja. Ja, Märta, har vi tagit med alla byggnader som fanns här då? Ja. Man tror. Det har vi väl gjort. Mjölkammaren och det har vi ju talat om. Ja, det har vi gjort. Mm. Däremot så skymtar vi ju emellan grönskan en byggnad nere på sydsluttningen nedanför huset där arbetarna bodde. Ska vi gå bort och titta på det huset? Ja. Ja, vi stannar till här och tittar när vi passerar nu huvudbyggnaden igen. Det är den södra gaveln vi har framför oss, Märta. Vad fanns innanför här? Köket var i de här första fönsterna. Ja, till höger. Ja. Och sen skafferiet. Var det ett av de där stora? Det var båda. Oj då. Ja. Och så var det inre kontorsrummet, det bortre fönstret. Ja. Och sedan på övervåningen så har vi två stora fönster där till höger. Ja. De var förbyggda på min tid. Jaha. Så jag vet aldrig vad de hade använts till. Nej. Det. Ja. Men det lilla fönstret där uppe, det var ett sommarrum som pappa lät inreda. Jaha. Ja. Men borta är köksverandan och ingången till köket. Det var där borta? Ja. Vi ser väl var ingången har funnits en gång. Det är det som är jänsat tydligen. Så var ingången. Jaha. Ja. Och de små fönsterna ovanför, det var vår kontorsfrukens rum, det ena, och det andra var vår hushållsfrukens rum. Ja. Då, Märta, vandrar vi vidare. Vita huset här. Det var här som arbetarna bodde. Ja. Har du något minne av
vad som fanns innanför här, vem som bodde var, och vi kanske ska ta lite grann ytterligare om vilka människor som fanns på den här gården i både i arbetsledande befattning och som arbetare. Längst bort till vänster på övre botten bodde rätten. Ja. Och under bodde lagårdsförman. Ja. Och här uppe var det två arbetarbostäder. Ja. En ovanför och en under. Och de jobbar med lite utav varje förstås. De jobbar med jordbruket. Ja. Rättan då. Det var en uppsatt man här. Ja. Förstås. Det var han som hade hand om det. Hade ansvaret. Ja. Var det de som fanns här? Ja. Sen fanns det några löskarlar. Ja. Så kallat. Ja. En snickare som också bodde i Fibbetorp liksom trädgårdsmästaren. Ja. Och en kusk. Ja. Som bodde ovanpå det så kallade snickarstugan eller kardusen. Ja, just det. Den vi har här nere i backen, den ska vi titta på strax. Arbetarbostaden här då. Hur stor var den? Ett rum och kök. Ja. Och många barn förstås hade man. Det var lite olika. Ja. Lagerskarn hade väl 7-8 stycken. Ja. Annars så var det 2-3. Då var det liv här i Kaperna kan man säga. Åh, oh, vi hade så roligt, så roligt. Ja. Jaha, Märta, ska vi promenera ner för slänten här? Ja. Och titta på kardusen. Ja. Ja, kardusen, säger du, Märta. Vad var det här för någonting? Det var en så kallad snickarstuga. Ja. På undre botten höll trädgårdsmästaren till. Ja. Med sina trädgårdsprodukter. Han måste ju ha någonstans att knippa morötter och rödbetor och sånt där. Och ja. Göra i ordning till sin torghandel. Ja. Och på övre botten bodde en tid en kusk och hans fru. Ja. Sen när de flyttade så användes det till förråd för alla äpplen. Jaha. Det här förberedelserna för torgdag, var det något som pågick på morgonen innan man skulle åka eller var det långt tidigare? Det var oftast på fredagarna. Ja. Som det gjordes i år. Då jobbar man en hela fredagen. Ja, just. Ja, och sen in till torget. Och där, med häst och vagn. Ja, och så stod man där hela... Hela lördagen. Hela lördagen, ja. Och så fick de provision på det de sålde. Jaha. Så det gällde så, att försöka... Och ligga i. Ja. Har du någon uppfattning om hur mycket det kunde vara? Nej, vet du. Det har jag inte. Nej. Men de redde sig bra och de var nöjda. Ja. Och det tycker det huvudsaken, jag var huvudsaken. Ja. Absolut. Ja. Ja, den här byggnaden, den är ju vacker på sitt sätt. Den är säregen. Ja. Den är fyrkantig. Jag måste få tala om att folk trivdes antagligen så bra här så att vi hade ju samma folk hela tiden. Jaha. Ja, det är ju positivt. Ja. Här ser vi ju allt fort en del land som brukas på sydsluttningen här. Och här nere så har vi då vägen, kan vi skymta där nere. Ja. Och vi skymtar väl nere i de gröna buskarna. Bäcken förmodar jag. Den vägen, den går till en bäck. Ja. Och i den bäcken klappades våra kläder alltid. Jaha. Så då kördes hela bykaret ner till bäcken. Ja. Och den bäcken, den har förbindelse nu med Osbosjön. Osbosjön där och sedan Lärkesån förmodar jag. Ja. Nära Pershyttan. Ja. Ja. Ska vi gå vidare på vår lilla rundvandring? Ja. Igen här på andra varvet, Märta. Ja. Här har vi Bertil. Hej. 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 Jaha, vad skjutsingen håller du på med? Hej. Hejsa. Ja, det är en gammal motor som jag provar att få igång. Ja. Den är väl unik i sitt lagen här, förstår jag. Ja, den ser i varje fall unik ut. Ja.
Jag tror i Sverige finns det nog bara den här i alla fall. Och vem har gjort den där? Det är Uno Eriksson nere i Nora som har konstruerat. Jaha, det är en gammal motorsågsmotor. Ja. Som han har. Det finns grejer här på Knutsberg nu också. Det gör det. Den är nästan i klass med kläckningsmaskinen som du berättade om. Jaha. Den där tänker du sätta fart på nu? Ja, det ska jag ha. Jag har provstartat den här förut och han small igång. Så det... Ja. Men han ska väl i sjön och så man får se om han orkar bra fortfarande. Ja. Jag har ju kört förut alltså, men ja. Det, jag vet att han går. Vi ska väl berätta för våra tittare här att vi har i bild Bertil Westerberg och du har levat och verkat på Knutsberg ganska så länge. När kom du hit? 1950. Ja, kom jag hit. Ja, det är över 30 år nu. Ja, tiden går under. Hur är det på Knutsberg nu? Ja, det är lugnt och bra här. Du bor här nu? Ja, jag bor. Är huset inrett nu som bostadshus? Ja, det är det. När jag flyttade hit då var det ju bara en stor lägenhet här. Ja. Som jag hört tidigare. Ja. Så då bodde jag alltihop och det var ju väldigt gott. Nu är det flera lägenheter. Men sen restaurerar de här 52-53. Ja. Och då kommer det att få fyra lägenheter i den här själva bergmästarbostaden som vi sa. Ja. Och så sen i flygen där är det tre lägenheter. Ja, det är väl skönt och härligt att bo. Ja. Det ser ju väldigt fint ut. Sommartid är bra. Ja, vintern kanske är lite besvärligare. Ja, det är mycket snö ibland, men det är klart, nu har man ju bil så det går ju det med. Det går ändå, ja. Oljeeldning framförallt. Ja. Du har jobbat på gården när den var i drift här. Jag jobbade i 13 år. Ja. Du har varit med då på Bergvalls tid? Nej. Det var sen konsul Jonsson köpte det. Ja. Ja. Ja, har du några minnen från den tid när du jobbade här? Ja, något speciellt vet jag inte. Jag kan komma på. Det var att hålla jordbruket igång. Ja. Du jobbar med diverse uppgifter naturligtvis. Ja, den fick ju göra allt. Ja, det var först 13 år på jordbruket. Ja. Sen fick jag gå över på den här elsidan. Ja. Så jag var med och automatiserade gruvan här uppe. Ja, vad gör du nu Bertil? Nu är jag vaktmäst på Nora sjukhem. Ja. Trivs bra. Ja, det förstår jag. Jaha Bertil, du ska väl fortsätta med den här fantastiska maskinen och vi ska vandra vidare här. Ja. Och vi ska titta lite grann på omgivningarna. Vi har ju Märta Edvardsson med oss här som är uppvuxen här. Jaha, lycka till med motorn Bertil. Ja, tack. Vad har vi där borta? Är det lekstuga? Min lekstuga. Ja, det ser man. Som doktor Urban Järne har ägt en gång. Jaha, här har vi lekstugan. Den där, den tog du inte med dig när du flyttade härifrån, Märta? Nej, det gjorde jag inte. Men jag ville gärna ha tillbaka den efter ett par år när jag själv fick småbarn. Ja. Men den skulle stå kvar och användas som redskapsbod. Jaha. Ja, det är det tydligen. Ja. Den funktionen har den allt fort. Det ser så ut. Ja. Prästkragarna där, det var vackert. Ja. Här uppe, bakom lekstugan. Vad fanns där? Det ser ut som hagmark nu. Där var den så kallade hästhagen. Ja. Där hästarna släpptes och fick gå på söndagar när de inte hade något arbete. Många hästar hade man här? 7 stycken hade vi. Ja. Och här, det här gärdet vi ser som kameran nu tittar på. Det var odlat gärde då. Det var odlat som det är nu. Ja.
Och skogen bortom, det är skogen som leder upp emot Hagby. Ja, det är det. Området. Var den ungefär som ja, den är nu? Ja, tycker jag. Ja. Ja, då ska vi ta och fortsätta vår lilla vandring. Trädgårdsland, hela den här det var det. Kanten, ja. Men inte utav såna här köksväxter, utan det här var ett stort krusbärsland. Jaha. Hela. Ja. Ja. Därför att köksväxterna, de var ju på södersluttningarna. Jaha. Hur var det med bevattning utav den här stora trädgården? Det måste ha varit ett stort problem. Det kördes upp en stor tunna och sen så bar de med hand vattkannor och vattnade. Och när det var torrperiod då var det drygt väldigt jobb. Arbete. Ja. Det var likadant vattenförsörjningen till huset har du nämnt om tidigare. Ja, det var samma. Det fick köras metod. Också. Och till djuren. En stor tunna. Ja. Så det var fullt många timmar om dagen. Ja, det var det. För det. Ja. Ja. Ja, ska vi fortsätta fram emot gårdsplanen? Ska vi ta och gå förbi Bersån och fram emot stora trappen? Ja. Ja. Här var eran sommarmatsal. Ja. Var det ungefär som det ser ut nu? Nej, hela ställningen runt om är ju borta. Det var uppbyggt runt. Så att grenarna vilade på den. Ja, ja. Ja. Men trädet var lika stort och det var frodigt. Sen var det ett bord runt trädet. Och soffor och stolar. Ja. Ja, det måste ha varit skönt. Och... Det var härligt. Ja. Väldigt trevliga kräftkalas bland annat. Jaha. Med kulörta lykter. Kan jag tänka mig. Och kräfterna, de var tagna här nere i bäcken. Många tog vi med handen i tillbringare. Ja. Det fanns ju så fullt på den tiden. Många tjog tog man under de dagar det var tillåtet. Det skulle jag tro att det var en 10 tjog. Ja. Jaha. Det här fina krokiga trädet ser du Märta, det är ju nästan så det går att krypa in i det nu. Ja. Har det varit så där förut? Nej, det har inte varit så alls. Och själva, vad ska jag kalla det för? Stammen som gick ut härifrån. Ja. Den fortsatte med en krona här och den stöttades med två. Jag tror att vi har ett kort på det. Jaha. Kan vi ha det här? Det tror jag. Vi ska titta på och se i vår lilla samling här. Ja. Där har vi det. Där är det, ja. Ja, just det. Med stöttan på, ja. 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 Jaha, Märta. Där har jag haft lekstuga här uppe. Ja. Nu skulle man kunna ha det i trädet istället. Ja, just det. Ja, ska vi gå ner mot trappen? Den ser ut att vara exakt samma gamla samma, trapp. Ja. Ja, jag förmodar att du kommer få en och annan spännande historia ifrån tiden här. Du berättade förut om någonting med den här tjocka grädden. Ska vi ta den? Det var i vårat kök som leken en gång blev lite för våldsam. Ja. I spisen stod det en stor cylinder med tjock grädde. Den skulle värmas lite för att sen kärnas till smör. Ja. Och leken var så våldsam så att vi välte den där och all grädden for ut på trasmattan på golvet. Men vi hade ett par snälla jungfrur som föll på knä och öste med händerna tillbaks grädden i cylindern. Och sen talade de inte om det där för någon. Och när smöret sen
serverade så undrar pappa varför det var så plötsligt var så rosa färgat. Men det var ingen som låtsas om någonting. Nej. Och tydligen så skämde den till smaken. Det kanske var huvudsaken det. Ja. Jaha. Hur var det med övriga lekar här? Ja, vi hade ju roligt. Jämt. Varje årstid hade sina behag. På vintrarna kanske det blev lite långa kvällar, men då spelade vi teater. Jaha. Några minnen från vi det? Vi älskade Zacharias Topelius läsning för barn. Ja. Och där tog vi ut bland annat prinsessan Törnrosa. Ja. Och en annan liten sak som hette De fyra årstiderna. Ja. Och då var ju alla barn ifrån flygen också med. Ja. Så det var verkligen roligt. Det låter fint och ja. Var säkert spännande. Ja. Och så bjuds familjerna in då. Och det avslutades med ett stort kaffebord. Ja. Har du något minne av midsommarfirande här? Ja, vi hade alltid midsommarstång. Ja. Och så var det oftast någon som kunde spela fiol eller dragspel som var med då. Och så dansade vi runt ja. I all enkelhet. Bjöds på saft och bullar. Ja. Hade trivsamt. Ja, och miljön var lika fager och grann som ja, den är. Ja, det var den verkligen. Ja, Märta, vi har haft förmånen att få ha dig med här nu under den här lilla rundvandringen. Och det har förgyllt den här stunden för oss. Vi hoppas att du också har fått återuppliva ett och annat minne. Ja, och jag hoppas att ni har fått en liten föreställning om hur underbart det var att växa upp på ett sånt här ställe. Ja, det har vi verkligen fått. Tack Märta Edvardsson. Tack själv för att jag fick vara med.